Hallå, hallå. Hej, hej. Hanna säger att vi har en pool på taket. Det har hon sagt i flera månader. I den här lägenheten där vi bor nu då. Och nu är hon uppe och säger att hon fixar med poolen. Det var smutsigt vatten i den så vi kunde inte bada. Nu har hon skrubbat och fixat, säger hon. Jag tror det kan vara så här att det kanske inte finns någon pool. Utan att det kanske Hanna har... Ja, man vill kanske vara, man överdriver lite grann kanske hur lyxigt man bor här nere i Argentina, i Buenos Aires. Och nu har vi liksom badkläder till bompan som är UV-skyddade, vi ska bada. Och det återstår att se, det blir som en liten cliffhanger. Jag har också köpt Speedo-badbyxor, det är ingen stor grej. Inte alls. Vi får se om det blir något mer. Så ni, det här är ungefär så mycket cliffhanger det kan bli. Alltså. Finns poolen? Finns möjlighet till bild på Papas Speedos? Tackar!